Välkommen till Green Torpedo. Idag har jag med mig Oliver i garaget som ska spana lite när vi pillar. Vad har du för PB på gädda? Så här står mellan ögonen. Ja, ni hör. Först, tack så hemskt mycket för allt tittande. Över 20 000 har sett våra videos på en vecka, det är inte klokt. Jätteroligt. Fortsätt gilla och dela och framförallt kolla. Och kommentera om det är något ni inte gillar eller något ni gillar eller något ni undrar. Vi håller ju på med lite serie om monteringen av våran frontmonterade Mikota Terova-motor. Idag ska vi kolla hur man, eller i alla fall hur vi löste eldragningen och batterier och lite sånt där. Häng med! Om du kollar på våran unboxing så såg du att vi hade en vit suspekt hockeypuck med i paketet. Det är den här. Det står Mikota på och har en liten lysdiod. Och det är en sensor som känner av båtens riktning. Därför man har nämligen implementerat en ny funktion på 2017 års modeller av Mikota-motorerna som kallas jogg. Och ponera att du står vid en vass vik och du har värsta läget 5 meter bort. Då kan du förflytta dig höger, vänster, rakt fram eller bakåt med en knapptryckning på kontrollen. Och för att det ska funka, att det ska bli i rätt riktning när man trycker, att man hamnar åt höger när man trycker åt höger, så måste det till en sån här sensor. Den ska sitta någonstans i båten, gärna lite plant. Och jag tyckte också det var bra om den satt lite skyddat. Den är vattentät och sådär, så man behöver egentligen inte bry sig, men jag satte den här. Inga konstigheter att installera. Tänk bara på att det måste vara en säkring. All el ombord på en båt måste säkras av ordentligt. Vatten och el är ingen bra miljö tillsammans, så att en hängsäkring. Jag satte den på startbatteriet, där jag har även lodet och laddning till paddor och telefoner och vad det kan vara. Och så ett eget batteri då till motorn som vi ska kolla på nu. Alltid velat göra så. Nu är vi förare, välkomna hit. Vi ska kolla på hur vi gjorde våran el montering då av själva motorn. Och det som följde med i paketet var ju en sladd som går rätt in i motorn. Man kan inte göra mycket på den sidan. Och i andra änden satte två stycken kabelskor som man kunde sätta på batteriet. Gör inte det. Än en gång, du måste ha en säkring emellan. Mikota har jättefina originalsäkringar, automatsäkringar som man bara trycker på en knapp om någonting skulle hända. Ganska dyra dock. Lite över min budget. Så jag var på Biltema och köpte en hängsäkringshållare och en 50 ampere säkring. Om du har 50 eller 60 ampere spelar ingen roll. Och går den sönder, då har du jättebekymmer. För det är en stor bastant säkring. Så att byt inte bara säkringen om den pajar, utan kolla först varför den gick sönder. Jag har tejpat en extra säkring på sladden också som jag har med den. Sen ett jättebra tips att köpa såna här kabelskor, eller rättare sagt laddhandskar, kan du också söka på Google. Så hittar du de här. Finns att köpa på din lokala ATV-butik, alltså fyrhjulingar, där de säljer vinschar, elvinschar. Brukar man använda såna här. Och fanns på Swedol, vet jag. Där kan du också handla dem. Och på lite andra ställen. Se till att köpa 4 stycken såna här. Och köp dem på samma ställe. För de röda passar inte med de grå. Och ja, det är lite olika fabrikat. De ser ut som de funkar med varandra, men det gör de inte. Tro mig, jag har gått på den niten. Men 4 stycken. Jag ska strax förklara varför. När du gör en kontakt på en båt, se till att det inte kan börja ärja. Jag lödde de här inuti innan jag klämde dem. Och det är ganska bra. Lod är fint för att det går inte, det rostar inte runt det. Och sen har jag fyllt det här med smältlim, med en smältlimspistol, så att det ska bli tätt. Försök på något vis få det att inte ärga, för det går fort när du matar ström i en båt i saltvattensmiljö. Det rostar och ärgar och har sig snabbt. Sen har jag köpt en däckskontakt på Biltema också och dratt ut en kabel till mitt batteri som jag har här framme under. Sladdarna är faktiskt vanliga startkablar, det var det billigaste jag hittade, och de är också ganska grova, de är till och med grövre än de här. Ha så grova kablar du bara kan, för då tappar du inte så mycket förlust, framförallt om du ska upp i lite längd.
Jag har ett AGM-batteri på 105 ampere. Jag har sett på många forum att det är många som undrar om hur stora batterier man behöver. 105 ampere räcker för oss en hel dag på kusten i hård vind med vågor. Vi kan trolla, vi kan ligga hela dagen med ankringsfunktionen och batteriet har inte en tillstymmelse till att ta slut. Så för oss då en båt, ja, en relativt ny plastbåt som inte väger jättemycket på 440, så funkar ett 105 amperes batteri jättebra. AGM då valde jag för att det går lite snabbare att ladda upp. Man vill ju snabbt ut igen på morgonen om det skulle vara så. Om gäddorna har gått till. Ja, så det var den andra kontakten. Två kontakter till skulle du köpa. Varför sitter du undrar nu? Jo, men den tredje då. Den gör man en sån här av. En liten adapter till sin batteriladdare. Jag har en CT-laddare och till den följer det med ett snabbfäste. Så. Pang, man kommer hem. I med den så laddar det. Ganska smart. Fjärde. Jo, ytterligare en adapter. Ser ut så. Med snabbkontakter på polerna. Jag har en vanlig min Kota-motor som jag har till min lilla Eka. Och den tar jag bara med ett batteri i en skottkärra ner till en liten sjö som jag har. Och så kan man knäppa på dem där. Köra i den. Där. Och så är man igång. Så det var de fyra kontakterna. Har du några frågor om våran elinstallation eller något annat, ställ dem gärna i, ja, under här. Och ja, det var väl allt. Vi ses snart igen.